Det bästa med skolan är att det känns bekvämt, tryggt. Det är inte så stort och jag tycker inte om när det är för stort. Det är en liten skola med stora utvecklingsmöjligheter för eleverna. Vi lär oss alltid någonting. Det är inte bara att sitta i klassrummet utan man har både praktik, sen prova på att ha lektioner på riktigt. Jag har praktiserat för TUI så att jag har varit i Grekland i 6 månader. Och sen blev det ett jobb i slutet. Jag går yrkesintroduktion på Speedshop. Det roligaste är att lackera bilar. Jag valde att plugga bygg för att min dröm är att en dag kunna bygga mitt eget hus. Det är väldigt roligt att gå här. Man skrattar varje dag. Vill man ha en skola som tänker på eleverna, sätter eleverna i fokus med engagerade lärare, så då tycker jag att man ska välja Skyttebygds gymnasium.